Välkomna till avsnitt 7 av Stellan spelar Slime Rancher. Vi har kommit igång med farmen, vi hovar in storkovan och jag fortsätter som så helt enkelt och kör på känn. Jag har ingen sådär övergripande plan på vad jag ska göra härnäst utan jag tänker att jag improviserar. Det funkar bäst, tycker jag. Så, här har vi lite olika ploppar som vi tänkte sälja. Hoppas att de har bra marknadsvärde. Så där, ska vi se hur det ser ut här. De ser ut att vara glada, de här vildkatts honungsslämmen. De ser nöjda och belåtna ut. Dock så är maten slut så jag borde ta och fylla på där innan de där ilskna vildkatterna börjar fräsa och klösas. Det var ju det som hände mig för jag tror det var 2 avsnitt sedan. När jag gick bet och blev dödad faktiskt. Och det vill vi ju helst undvika, tänker jag. Jag har fått jättemycket snäll och glad och söt och mysig respons på mina gameplay-videos redan. Och det här är ju någonting som fortfarande är väldigt nytt för mig. Och jag tycker att det är jättekul att ni kollar. Så fortsätt gärna kolla och rekommendera till vänner. Och gör tummen upp på YouTube och prenumerera och allt sånt där. Och om ni tycker att jag är intressant att följa överhuvudtaget så får ni hemskt gärna följa mig såklart på Stellan-bloggen. Men det gör ni automatiskt om ni följer den här kanalen. För det är en och samma kanal. För jag var för lat för att göra en separat kanal bara för mina gameplay-videos. Så är det med det. Ska vi se här. Jag har en ett stort stenslem inne i en grotta som jag tänkte passa på att mata. Så då behöver jag såna här hjärtbetor, för det är nämligen den typen av mat som, oj, hoppsan, som det här stenslämmet föredrar. Bort med dig. Sådär, nu har jag 38 stycken, det känns som att det borde räcka. 40, vi kör 40 jämnt så det blir jättebra det där. Så, nu ska vi be oss till grottan här borta. Och vi kommer inte att behöva gå så här långt nästa gång som vi besöker grottan, för att då kommer det nämligen finnas en teleportör. Det är just därför jag matar det här slemmet, för att komma åt den där teleportören. Smidigt va? Nu kommer jag bli attackerad. Åh, där har vi ett stenslem. Här kommer jag bli attackerad av de här ilskna vildkatt. Jag vet inte riktigt vad det är för kombination. Det är ju uppenbarligen ett nattslem. Och utöver det så undrar jag om det inte är vildkatt. Jag vet faktiskt inte. De är hungriga och ilskna, så mycket vet jag. Så, ska vi se, nu är jag i The Indigo Quarry. Men jag fortsätter längre in här tills jag kommer till det här stora stenslemmet in i den här blå grottan. Här ser ni den. Jättesöt! Och den gapar för den vet att jag har mat med mig som är god och mumsig som den tycker om, som är det bästa, bästa, någonsin bästa. Sådär, så mata, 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 så kan ni se att den växer. Och den blev mätt på en gång. Och där har vi en massa stenslem, jag kan lika gärna suga in dem så att jag inte behöver... Ah! Så att inte det där händer. Herre, ditt slem. Så. Så att de inte äter upp innehållet i de här trälådorna. Aj! Sluta! Snuskig. Så, där har vi hönapöna och tuppenöppe. Inte speciellt spännande. Där har vi kattenatte och hönapöna. Och så här har vi morot, borot och inget mer. Ja, såklart du åt en höna. Men vad håller du på med moroten för? Sluta buffas! Din katt, annars får du ingen katt... vad heter det? Kattgräs. Vad heter det? Heter det det? Ah, ja. Här har vi en karta så nu kan vi få se hur Indigo Quarry ser ut. Så ser det ut. Jättespännande. Som vanligt tar jag en kopp te med mig. Och den här gången så använder jag inte kokosmjölketet för det var inget gott alls. Så, nu vet jag att här borta har vi lite spännande slem. Så jag tänkte be mig dit faktiskt.
Jag kan bara visa lite snabbt också den här teleportören som vi har. Den leder hit till den här platån. Så nu är jag här. Och här har vi ju farmen. Så jag ska ta och dumpa av lite grejer här borta. Kan jag lika gärna göra. Så, och som sagt, här uppe har vi laboratoriet. Så när jag har 10 000, jag tror att det är 10 000 det kostar för att låsa upp laboratoriet. Hej. Så nu ska jag mata de här för de är nog hungriga över det här laget. Mat. Nej, de var kanske inte så hungriga. Nåväl, ni behöver inte. Istället för att ha de här nattstenslämmen så undrar jag om jag kanske ska sikta på diamantslämm. Känns som en idé. Så nu ska vi ta oss in i grottan igen. Jag ska göra mig av med de här. Oj, sprang jag över en höna. Förlåt för det, höna. Oj. Bort. Jag har svårt att tänka mig att jag får speciellt mycket för de här. Amen. Så, ska vi se. Jag vill bara veta hur mycket det skulle kosta mig att köpa tillgång till laboratoriet. Jag har för mig att det är 10 000. För där borta kan vi liksom skymta det. Ska se, jag har för mig att det är 10 000. Det är 10 000. Så då ska jag samla ihop 2300 ungefär. Så jag tar och sover. Lika bra. Godnatt. Ska se här. Ett mail. Oj, vad intressant. De nämnde förresten. Där vet jag att längst ner. De nämnde Gilded Ginger. Det är ett väldigt ovanligt litet grönsak. Ett grönsak. En ovanlig grönsak. Som du kan hitta lite då och då. Jag vet att jag har hittat den i en öken. Som vi kommer att se längre fram. Och ni såg faktiskt ett sånt gyllene litet slem. Som studsade iväg och försvann. De är väldigt ovanliga. Men om du lyckas mata dem guldslemmen. Så får du guldslemploppar. Och de är värda mycket pengar. Men om du matar dem istället med den här gyllene grönsaken. Så får du ännu mer. Men vad håller du på med? Låt bli moroten. Den är inte till dig. Så. Sådär. Och slämma inte ner min teleportör. Katt. Sluta. Inget kattgräs för dig. Slut. Ja, jag kan inte vara arg på dig. Det är helt omöjligt att vara arg på någon som är så söt och gullig och fluffig. Fluff på dig. Så. Just det. Nu ska vi se, är jag på väg åt rätt håll? Ja, det är jag. Ska vi ta oss in i Indigo Quarry. Jag ska skaffa mig lite radioaktiva slem också som jag tänkte ha inne i grottan tillsammans med explosionsslem. Oh, här borta har vi min favorit. Vattenslemmet. Nej, men nog på dig. Så, vattenslem. Så, nu tror inte jag att jag behöver så många fler egentligen. Men en till kan inte skada. Man kan aldrig ha för många vattenslem. Det är sant. Så, här borta har vi de här radioaktiva slemmen. Där ser vi dem. Oj. Bort med dig. Aj! Så, radioaktiva slem. Ni ser att det är en mätare där bredvid sånt där radioaktivt märke. Det betyder att när den mätaren har gått upp till 50, tror jag det är, då dör jag. Så jag får försöka att ta det lite lugnt. Aj! Sluta! Sen nuski. Ska vi se här. Oj, stort slem. Bort. Nu ska jag gå tillbaka faktiskt. Ska vi se här. Jag tänkte gå hit, nämligen. Jag tror att 6 stycken radioaktiva slem räcker gott och väl. Faktiskt. Nu ska jag se, vad är det de äter nu igen?
Vad äter ett radioaktivt slem? Det är frågan. Vad äter ett radioaktivt slem? Så där har vi... Aj! Sluta. Inte snäll. Ja, vad är det de äter nu igen? Det är väl kanske någon grönsak som jag inte har med mig just nu. Jag ska försöka ta mig upp här på något vis. Och jag är så glad att jag har min jetpack. Undrar om det är något där uppe. Ah, ja. Det är säkert en sån här liten boll som man kan låsa upp senare i spelet. Nu ska vi se här. Här inne vet jag att det finns diamantslem. De vill jag ha. Eller kristallslem är det till och med. Jag kallar dem diamantslem för det låter så fancy. Diamonds are a girl's best friend, sägs det ju. Nämen upp på dig, nämen upp på dig. Det är de som ska få byta ut mina stackars stenslem, tänkte jag. Så ska jag ha lite fler exploderande slem som jag kan... Ah, sluta! Snuskig, sluta då! Jag har inte gjort dig någonting. Det är trots allt tisdag, man beter sig inte sådär på en tisdag. Jag får akta mig så jag inte dör igen här. Så jag backar lite och så... ja, det där är bra. Nu har jag tillgång till att köpa en liten uppgradering till min hälsa. Och ni ser att hälsan kommer tillbaka gradvis långsamt. Aj! Ah, nej! Nu är jag sådär oförsiktig igen. Jag får sluta med det. Så är det något mer här? Nej. Så. Tada! Nu är jag här igen. Det är liksom en liten rundgång det där. Det här är för övrigt den absolut mest svåruppblåsta Treasure-podden, eller vad man ska säga. Går jag ner på samma ställe nu? Vart går jag nu? Ja, jag går ju tillbaka. Lokalsinne 0. Hallå. Den mörklila är den sista typen av sån här som man låser upp. Så att den kommer jag inte kunna låsa upp på ett tag. Ska vi se om jag kommer åt någon vanlig explosionsslämboll här. Det verkar inte så. De flesta är kombinationsslem. Det ser vi för att jag kan inte dammsuga upp dem för de är för stora. Så kan det vara. Oh, ett mejl. Det kommer jag läsa. Nu ska jag tillbaka till farmen. Och du håller på. Din katt. Va? Jag blir inte klok på dig. Så. Nu tänkte jag. Jag undrar vilken... Om jag vilken sån här grej jag ska använda mig av. För jag kommer ju komma in genom den här ingången ganska mycket. Och då är frågan, den här är lite längre ifrån. Jag vill inte behöva, den här är bättre för den behöver jag inte nödvändigtvis gå nära så mycket. För jag kan ju gå den här vägen för att gå ner. Jag vill inte riskera att behöva hamna i radioaktiviteten så mycket. Och explosioner och allt sånt. Så vi köper den här. Det blir jättebra. Coral. Högvägg. Musikbox. Airnet. Plort collector. Autofeeder. Hela köret. Nu behövde jag i och för sig inte köpa den här nattgrejen i och med att vi är inomhus. Men, det är lite fancy. Så, där ska du in. Och där ska ni in. Vad är det de äter nu igen? Ah! Försvinn! Jag tror mig minnas att det är grönsaker som gäller för... Oj, hej! Det är grönsaker som gäller för den ena av dem. Det här är väl en grönsak? Ja, det är det. Så jag kan mata dem med grönsaker så får vi sån här kombinationsslem där. Där inne. Så. Nu. Oj, de är vilda. De där.
Så, nu ska vi se här. Ska vi se. Där har vi första kombinationsslemmet. Det är ganska snabbt gjort det där faktiskt. Det behövs bara att ett slem äter ett annat slems plopp. Det jag ändrar här är förresten hur frekvent som matningen sker. Nu ska jag inte mata de här automatiskt förrän jag har kommit på vad det är för mat de föredrar. Jag kan titta i den här Slimepedia. Då är det ju den jag tänkte. Åka, åka. Jag har inte fått tillgång till den grönsaken ännu. Men när jag har det, då tänkte jag odla den där. Faktiskt. Känns bra. Ska vi se. Och Boomslime, de äter hönor. Så de tänker jag inte förse med hönor. Men det som är så bra det är att ett dubbelslem äter ju båda sorterna. Som grundslemmet äter. Sådär. Så, aj! Nej! Sluta! Snuskig! Nu ska vi se, är det någon kvar nu? Där har vi en. Ät. Så, nu tror jag att alla är dubbelslem. Så kan jag bara dammsuga upp resten här. Superbra. Ni kan få resten av den här för jag kommer nog inte ha tillgång till eran mat på ett tag. Hej! Lägg av! Snuskig. Nej men där var det en. Jag tyckte mig se en liten en där. Ja det är en, men den kommer nog inte vara liten länge till. Har jag bestämt. Sådär, då är nästa uppdrag att göra, nu ska vi se, nattkristaller. Låt inte det förtjusande, så att säga. Så då är uppdraget igen att bli av med de här och sen mata dem med nattploppar. Mm. Jag ska bara sälja de här stenplopparna. Stenploppar ser ni inte värda speciellt mycket. Kristallploppar värda betydligt mer. Dock så måste jag ju såklart odla en annan grönsak. Det är ju lite jobbigt. Så kan det vara. Så kan det vara. Så kan det vara. That's life. Jag får ta och leta upp den grönsaken. Nu minns inte jag riktigt var den växer. Men nåväl. Nu ska vi ta bära med oss de här. Försök att inte bli skadade. Undrar om jag kan skjuta ända härifrån. Det gick jättebra. Jag kan nog, jag behöver nog inte alls gå så långt som jag har gjort tidigare. Kanske härifrån till och med. Ja, det funkar. Vad bra. Måste bara säkerställa att de inte, aj! Bet du mig? Så gör man inte, det är förbjudelse. Ah, gud vad många jag hade av de här. Lite tråkigt att jag inte kan bara få bort allihopa på en gång. Men. Bort. Oj! Det där gick inte riktigt som väntat, men nu! Bort i solnedgången. Bort! Jag tycker de är så tjusiga som glänser så fint. Och så är de söta för de har små tentakler liksom. Spröt. Söt. Sötspröt! De har två sötspröt. Det är den vetenskapliga termen. Och jag tycker det ser så hemskt ut när de dreglar så där. Oj! Nej! Flipperkulan! Nej, vart ska du? Så. Vart?
Så, nu så. Var in med. Alltså jag har för många sådana. 10 räcker tycker jag. 10 räcker gott och väl och så 10 sådana här. De lämnar så snygga kristallgrejer på marken, tycker jag. Så ska vi se. Det där var nog den sista där inne någonstans. Oj, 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 vad fullt det blev med kristaller. Så, nu tror jag har 10 stycken här faktiskt. Nu ska vi se. De äter oka-oka, men de borde ju kunna äta. Ja, de äter ju grönsaker, så då funkar det med den jag har. De kommer bara inte fisa ut lika många ploppar. En kul sak med vattenslem det är att de kan inte kombineras. De är vad de är. De är fria själar. Så. Alltså. Nu är jag lite kluven. Nej. Jag väntar med vattenslem och kristallslem. Plums, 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 plums. Jag tror nog att vattenslemmet blir gladare över det där än kristallslemmet faktiskt. Beskjuten ut i vattnet. Nu ska vi se. Plopp, plopp. Fosfor. Plopp, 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 plopp. Passa på att mata innan jag går och lägger mig. Fyller på automataren. Automaten. Ingen som är hungrig? Så då är väl nästa steg att bege mig ut och leta grönsaker. Ska vi se, Starmail. Ska bara ta en liten klunk te. Ja, väldigt intressant. Så, god natt, god morgon. Ah, det var så skönt att sova en sekund. Oj, de är jättehungriga. Åh nej. Var lugna, ni får mat här. Här, mat, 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 mat. Så. Här var det gott om ploppar faktiskt, det är skönt. Skönt att de är duktiga på att äta och producera ploppar. Exakt 50, gud vad härligt. Det är precis så mycket jag har fått plats för i min dammsugarpåse. Lite sämre här, men det är ju trots allt inte deras favoritmat som de blir matade. De är inte lika bortskämda som de här vildkatterna. Och som sagt, de här, det råder verkligen ingen brist på den där mintmangon. Här ser ni också att kristallploppen har gått upp i värde väldigt mycket. Så nu är jag över 10 000, så nu kan jag faktiskt låsa upp det här. Laboratoriet och då har vi helt plötsligt tillgång till en massa nya häftiga egenskaper i det här spelet. Plopp, plopp, plopp. Så jag ska bara fylla på här. Oj! Min mobil började ringa här. Den sa att jag ska stänga butiken där jag jobbar, men jag jobbar inte idag så då behöver jag inte åka dit och stänga butiken. Jag jobbar imorgon. Nu ska vi se. Köpa tillgång till ett laboratorium. Köp i löp i löp. Köp! Slime science! Vänta, då gör jag så att jag hämtar de här råvarorna som jag har här. Den där. Och den där. Och de där. Så.
Här kan vi också ha en massa olika saker. Nu ska vi se här. Lite där. Så. Den här stora mackapären är väldigt intressant. Den är nämligen den här tanken som jag fyller med saker som ska tillverka, vad ska jag säga, föremål, gadgets. Så då, här kan jag köpa olika typer av gadgets som sen kan tillverkas. Till exempel här kan jag tillverka en teleporter. Jättepraktiskt. Men det jag köper är egentligen inte en teleporter, utan jag köper bara ritningen för att bygga en teleporter. Sen så måste jag kombinera olika råvaror för att i sin tur kunna bygga teleporten. Alltså jag använder råvaror för att bygga teleporten. Så det bästa jag kan göra är att börja med att bygga en pump. Eller att köpa en sån här pumpgrej. Och ge mig kast med att bygga. Nu ska vi se här. Så det jag behöver då. För att bygga till exempel en borr. En pump. Eller en sån här. Apiary. Jag vet inte vad det är. Vi säger att det är en bikupa. Här behöver jag till exempel rosa. Fosfor. Och honungsplupp. Här behöver jag såklart stenplupp. Rosa plupp. Sådana jag har gjort mig av med. Kattplupp. Sprängplupp. Sprängplupp har jag ju. Så det jag skulle kunna göra då. Det är att ha två stycken inhägnader här. Där jag egentligen bara har sånt som jag behöver mycket av. Rosa pluppar vet jag att jag kommer behöva väldigt mycket av. För att bygga saker. Rosa pluppar är liksom grundkomponenten i ganska många olika saker som jag kan bygga. Men nu ska vi se. Jag gör så att jag går och hämtar lite pluppar och sen följer jag på där. Men sen är det ju som de skriver där att pluppar som jag har stoppat in i den där refinery. De kommer jag inte åt sen. De är liksom dedikerade till det ändamålet. Men då tar vi de här till exempel. Så. Ta med dem till verkstaden. Laboratoriet. Refinery. Raffinaderiet. Ta med dem hit. Skjuter in dem i maskinen. Plopp. Plopp. Plopp, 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 plopp. Plopp, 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 plopp. Och sen kan jag titta här. Vad jag har spottat in där. Så, det är en del saker jag inte har låst upp ännu. Men här nere ser vi de sakerna som jag fick av det där stora slemmet på trädet. Som var så svårt att komma åt. Det där slemmet som var en vildkatt. Jag fick lite grejer där. Det här är också sånt jag utvinner ur marken. För att utvinna saker ur marken så behöver jag bygga. Ska vi se. Såna här pumpar. Och det kommer komma mer avancerade sådana senare. Builder shop. Ska vi se. Ja, det är ju den här. Som sagt, jag har redan visat den. Men här köper jag liksom ritningar. En teleporter vore ju såklart trevligt. Men jag tror inte att jag behöver bygga en sån förrän det faktiskt finns ett ställe väldigt långt borta som jag vill kunna ta mig till snabbt. Här finns det ju ett ställe som tömmer min energi. Alltså min, vad ska man säga, den där blåa blixten nere i vänstra hörnet. Den tömmer det och fyller på energi. Den här skjuter monster med vatten, sån här monsterslem. Här vet jag inte vad det är, jag har faktiskt inte testat det där. Dyr var den också. Det där är ett sätt att visa upp mitt favoritslem. Jättemärkligt. Sen kan du bygga prydnader helt enkelt. Det finns en massa olika fina prydnader och sånt tycker jag är jättekul. Då kan jag bygga liksom gräsplättar och träd och pelare och diamantgrejer som står ut från marken. Jag kan bygga massor av olika typer av färgade lampor. Sånt tycker jag är jättetjusigt, speciellt på natten. Det är jättefint. Här kan jag dessutom fånga in ett sånt där jätteslem. Och det enda jag gör då det är att jag placerar mat i den där grejemajan och sen vänta. Och det är jättesmidigt.
Men det jag gör nu, nu ska vi se. Här är en sån grej där du kan förflytta föremål mellan två platser. Och jag köper en sån faktiskt. Eller ja, jag köper möjligheten att göra en sån. Där har vi den. Och för att fixa den så behöver jag en massa saker. Jag behöver Primordial Oil, 6 stycken, slemfossil och lavadust. Det är grejer jag inte kommer få tag på ett tag. Men den här kommer jag använda sen, för att jag tänkte då bygga kanske en inhägnad för rosa slem här, låt oss säga. Och lite sånt. Typ vanliga slemsorter kan jag ha här. Bara för att fylla på. Så bara, ja, kan jag bygga en sån där teleporter här och skicka, låt oss säga, morötter och grejer dit. För då kommer jag alltid kunna ha ett ställe att bara skjuta in en massa morötter så att jag kan bara flytta över dem snabbt. Sen går det ju också att bygga en direktlänk till det här raffinaderiet, eller vad man ska kalla det. Alltså, vad är det jag har kallat det? Verkstaden. Ja, det går att bygga en direktlänk också. Vilket är jättesmidigt. Då blir det så att allting jag skjuter in i den hamnar direkt i den där stora tanken som var där borta. Så. Men nu har jag helt plötsligt tillgång till en massa nya grejer och det är jättekul. Så det kommer att vara det jag börjar på i nästa avsnitt helt enkelt. Så det här får vara det här avsnittet. Och nu vet inte jag, jag tyckte att jag tittade på den här grejen. Jag tänker att hur blir jag av med den stjärnan annars? Kanske kan titta in i den igen. För det är lite bökigt att ha en stjärna som blinkar sådär. Jag har ju redan tittat på den här. Så, titta, titta, titta. Titta, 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 titta. Sen så kommer jag också kunna förse slemmen med prydnader, alltså typ lös, eller vad heter det, googly eyes. Men det är långt senare. Kan den sluta blinka? Jag har ju redan. Vad är det för fel? Vad är det jag gör? Vad är det jag inte gör? Så. Ja, gadget mode. Jag kan bara säga det. Om jag ska bygga en pump till exempel, då trycker jag ner. Sen kan jag få se vilka platser där jag kan placera en gadget. Här ser du att det finns massor av olika ställen där jag kan placera en gadget. Gadget kan vara både prydnader och praktiska saker. Men till exempel en pump funkar mycket bättre i... Oj, nu höll jag på att ramla ner där. En pump funkar mycket bättre i grottan. Eller vad säger jag? Inte en pump, en borr tror jag det är. Så det finns platser där vissa saker har större chans att urvinna fler och bättre saker. Så är det. Åh, hej. Sådär. Så, ska vi se. Har ni några ploppar här? Dåligt med det. Ni har varit mycket duktigare. Okej, tack för att ni tittar på det här avsnittet av Stellan spelar Slime Rancher, och i nästa avsnitt så ska jag börja försöka i alla fall och se till så att jag kan bygga lite pumpar och sånt. Låter väl bra? Okej, så syns vi i nästa avsnitt. Tack för att ni tittar. Hej då!